kanalen, PPF sponsrade. Sitter en alldeles turbomotor. Och här är han, Micke Westberg. Första stolthet. Nu, jädrans, ska det gå undan. Kommer han åka en fyra rakt av trailen eller åka en 5-0-tid? Däremellan har vi att spela. Bajadera, Lindroths tryckeri, PPF Racing, Mikael Westberg, Street Week 2023, Mantorp. Nu, kolla vad alla tittar. Vad spännande och mindre, vi har ett sololö. Kolla Willy Barsen. Ställer dem lite snyggt, Micke Eklund, proffsigt. Tummen upp, låser dörren för Micke Westberg så han inte kilar hem. Vinka fram honom, lite lugnt och fint, stopp och belägg. Nu ser ni vad lugnt och smidigt allting går till, nu har han steg. Får han bygga lantryck. Micke Westberg kom in, kastade alla kallingar här i hela garderoben, över hela depån. Och vi kör 4-6-0, Micke Westberg.